I morgen braker det løs. Verdens kjekkeste homse skal kåres på Ballroom i Oslo. Da arrangeres finalen i Worldwide Mr. Gay, som for første gang er lagt til Norge. I mellomtiden varmer delegaten opp med fotoshoot på en klesbutikk i Stortingsgata. Dette er Mr. Gay World. Det er verdens tøffeste jobbintervju. Vi skal nemlig finne et forbilde og en ambassadør for alle verdens homofile. Det er viktig av to årsaker. Det ene er at vi feirer oss selv, kjærligheten og livsgleden. Det andre som er minst like viktig er at vi irriterer en del regjeringer og statsmakter og gjør det klart at homofile eller homofile rettigheter er det samme som menneskerettigheter. Er det opp til deg da? Ja, är Walter. Jag är Mr. Gay Norway 2009. Representerar Norge här i Mr. Gay World. Ja, varför vill du bli Mr. Gay World? Jag tror det är viktigt med synlighet, framförallt synliggöra HIV-positiva homser i en miljö och en arena där vi ellers icke finns, eller vi finns här, men man tror att en Mr. Gay är 22 år, har jättemycket muskler och icke HIV. Man är felfri på något sätt. Men det vill jag säga, det är viktigt att avdramatisera HIV. Jag är själv HIV-positiv sedan 20 år tillbaka, så det är därför jag är här. Synliggöring av HIV-positiva. Kommer du till vinna imorgon? Jag tror inte det, men jag hoppar.